Sena, tagning 25. Vänta lite, ska vi se. Det kommer klar. Varsågoda. Är du rädd? Rädd? Nu? Nej, det var inte så jag menade. Vad menar du då? Jag undrar var den där tröjan kom ifrån. Nej, jag minns inte. Hur ser den ut? Du menar hur den är mönstrad? Ja, till exempel. Men den är ju randig, jag sa ju det. Ja, just det, det sa du. Bara står där. Vad står där. Ja. Det är sportlov. Någon kanske passerar. Bit. Bit läggs till bit som ett pussel. Du vet hur det är. Jag föreställer mig kvällen som ångor stigna ur behållare med ett flyktigt innehåll. Låtsasfyren, den blinkar inte. Den finns inte. Fint. Fint, ja. Ja. Ja, men jag vill att du ska veta att att du är en poet. Ja, precis. Allt språk är skådespel. Är det en tolkning det, eller? Låter det dystert? Nej, inte alls, inte alls. Inte alls. Tack, Mike. Inte alls. Ja. Är du kvar, eller? Ibland behöver en utsaga få vila i en tystnad. Förstår du? Varför sa du tack tidigare? Jag tycker om dig, Mike. Och det du gör. Du är fin, Mike. Ja, det är konstigt. Jag vet så väldigt, väldigt lite om dig. Lite och lite. Ja. Jag har en hund, du vet du. En dag ska jag bjuda dig på den bästa skaldjursbuffén i hela Stockholm. Kanske. Vi ska, eller du ska, du ska prata och det känns viktigt på något sätt. Jag vill lära känna dig. Kanske.